Kör. Hej, idag vi ska göra Dizzy Penalty Challenge. Kör. Wow. Kör. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 10. Och snabbare! Kom igen! Backa lite, du har ingen sats. Kör! Skjut! Snabbare! Okej, vem ska... Vänta inte. Det är därifrån nu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kör, gå upp, snabbt. Kör. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Kör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kör! Kör! Fortsätt bara. 4, 5, 6, Vad ska du? 9, 10. Kör! Snabbt! Snabbt! Jag känner man blir snurrig. Wallah, vet du, snurrig. Jag kunde inte... Nej, jag svettas. Fan vad dålig! Det gick så här. Kör! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kör! Jag vet, Mahmoud, vet du, snurrig. Nu. Vi ska ändra det här till crossbar challenge. 5 skott var. Första skottet. Jag är 3. Kör. Tredje skottet. Jaha. Jag lägger musik. Fjärde skottet. Oj. Kör. Femte skottet. Andra skottet. Ingenting. Kör. Första skottet av Mahmoud. Tredje skottet. Champions League-mål. Åh, herregud. Kör. Fjärde skottet. Åh, herregud. Kör. Femte skottet. Kan han få tur Sista som skottet. Josef? Åh! Herregud, femte skottet hela tiden lycka. Okej, andra skottet. Första var inte så bra. Inte heller denna. Där är tredje skottet. Det börjar regna. Fjärde skottet. Alla har prickat på 5:e skottet. Kommer du också lyckas? Åh nej! No! Det regnar, men kör.
Första skottet. Andra skottet. Tredje skottet. Kolla nu prick. Nej, Ja, men vad ska vi göra? Kör! Fjärde skottet! Femte skottet! Kom igen jag flahmo. Jag vet inte. Det regnar Allan, hur känns det? Kör femte skottet! Om du prickar, du har tur. Otur! Tack så mycket att ni kollade! Premiära, glöm inte att surprisa och likea! Peace! Subscribe, kom igen. Vi vill bli kända! Hoppas vi når 20 subscribers! Comment, subscribe.